Jag var uppe i överrum här om kvällen och jag var lite onykter kan man säga. Efter ett par groggar så vill man ju ha lite kul. Om vi ändå fick något att äta snart. Hallå, mitt namn var Sture, ja. Och jag tycker om att äta korv och åka på min bil och hälsa på alla tjejerna och hej då! Jag heter Ahmed. Jag kommer från Gotland. Jag gillar brudar och pälsdjur. Ni är alla välkomna hit. Och om ni tjejer känner att det är ganska varma så tar vi palterna. Well, I said you was hard to ask.